Karina. Ja. Hon skickade till henne. Det är inte lätt att filma och springa bakåt samtidigt. Nej. Hon jagar Karina runt, runt, runt. Chiquita. Hej. Ja. Ja. Vad äter hon äter i skorna? Tuggar du på mina skor nu? Vad är det? Det är synd att du inte får se den här reaktionen. Hur roligt. Ja. Aj, bit mig inte i tårna. Hon har redan bit i mig. Nu kommer det snart. Nu kommer hon bita dig i tårna snart. Hon jagar Karina. Hon ska springa. Hon springer efter. Man hinner inte med att filma henne. Hon springer själv. Hon är snabb. Nu börjar hon bli hälsan. Det här gjorde dina hundar nu. De jagar varandra så stängt under. Nu sitter du och tittar på dina troll. Åh, rulla sig. Kom där, Rottan. Kom. Hon kan ha letat. Ja, gör det. Vi hörs sen. Hej då. Det är samma, hej. Du får ta bort det där, Karina. Ta bort vad då? Det där. Nej. Nej, nej, nej. Nej, men det är nu är allting nytt, så nu... Tänkte du inte på funkar?